Kan du prata? Få höra. Ja, var så flink att prata. Oh, vad är du här? Så flink att prata och Lotta. Kan hon prata lite mer då? Få höra. Ja. Kan hon prata? Ja, och hur flink är hon att prata, vet du här? Ja. Kan hon prata mer? Få höra. Ja. Så flink att prata, hon vet du. Kan hon prata ändå mera då? Ja. Kan hon prata lite då? Ja.